Det är snäs som kommer ner. Det är inte bara stör ser ut. Ska vi stanna och se, för det såg ut som en liten stråle här. Kommer snäpp åker ganska fort, så tror jag det har blivit väldigt snart. Oj, oj, oj. Tror jag har en arbetsplats ändå. Det såg ut som att det trappades med mig glasgård.